Hej, jag heter Malin. Jag bor i Stockholm i en lägenhet tillsammans med två vänner. Sen snart 3 år tillbaka läser jag på universitetet och i januari tar jag min examen i internationella relationer. Jag har också ett jobb. Igår kom jag hit till Göteborg med tåget. Då gick jag och såg en föreställning som en kompis var med. Jag gillar att läsa och älskar att resa. Ett av de bästa resminnena jag har är när jag bodde i Indien i 4 månader. Min allra största hobby är att fika. Ja, jag är väl som de flesta andra unga, antar jag. Fast, ja, alltså det finns ju en sak som skiljer mig från mängden. Jag är döv. Och på grund av det så ifrågasätts min kapacitet. På grund av att jag inte hör är det tydligen många som tycker det är märkligt och av någon anledning imponerande att jag kan flyga själv, att jag kan läsa, resa och leva mitt liv som jag gör, precis som alla andra. Jag vet inte hur många gånger min förmåga har ifrågasatts. För att jag är döv, jag är ung och jag är kvinna. Jag är här idag för att jag fick fantastiska möjligheter när jag växte upp. Jag har fått utbildning på mitt första språk, svenskt teckenspråk. Jag har haft möjlighet att använda teckenspråkstolk. Intresseorganisationer av och för unga med funktionsnedsättning har kämpat för mina rättigheter. Ett liv fritt från diskriminering och på lika villkor. Trots att jag är hörselskadad och alltså inte är helt döv valde mina föräldrar att ge mig teckenspråk. Det är en gåva som jag aldrig kommer kunna tacka dem nog för. På många sätt är jag privilegierad. Inte alla unga med en funktionsnedsättning har sådan tur. På många sätt är jag ett undantag. Det finns ungefär 180-220 miljoner unga med en eller flera funktionsnedsättningar i världen. Vi har samma mänskliga rättigheter som alla andra. Det kan låta självklart, men många gånger är det allt annat än just det. Unga människor med funktionsnedsättning är ofta dubbelt diskriminerade och marginaliserade. Om vi sedan tittar på hur många som har en funktionsnedsättning i världen, oavsett ålder, är det enligt WHO 1 miljard som lever med någon form av funktionsnedsättning. 1 miljard! Det är ju helt absurt att 1 miljard inte skulle ha samma rättigheter som alla andra, eller hur? 2006 antog FN:s generalförsamling konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Där står det att personer med funktionsnedsättning har samma mänskliga rättigheter som alla andra. År 2006. Det är 5 år sedan. Jag var alltså 19 år gammal då FN först erkände mina specifika rättigheter. För en månad sedan var jag just i FN och höll tal. I år var jag nämligen LSU:s representant till FN:s generalförsamling. LSU, det är Sveriges ungdomsorganisationer som representerar 73 medlemsorganisationer med totalt över 500 000 medlemmar. FN alltså. Inte nog med att jag var ung och kvinna. Jag var dessutom döv. Jag väckte uppmärksamhet var jag än gick. Jag fick beröm för mitt tal och för mitt mod. Trots att jag inte var modigare än någon av de andra ländernas ungdomsdelegater. Som också höll fantastiska tal och gjorde ett jättebra arbete. Så, där var jag i FN. Jag deltog i politiska möten. Lämnade förslag på ändringar i nya resolutioner, utförde lobbyarbete. Och ändå kom det fortfarande fram personer till mig och förklarade hur imponerade de var över att jag hade flugit hela vägen till New York helt själv.
Jag svarade, jag kan göra allt som du kan, utom att höra. Jag har alltid fått frågor om hur jag kan göra det och hur jag kan göra det. Saker som faktiskt är självklara för andra människor. Men som vissa utgår från att jag inte kan, bara på grund av min funktionsnedsättning. En gång på en tenta, då fick jag frågan om jag och teckenspråkstolken behövde ett eget rum. Jag sa nej, undrade givetvis varför jag skulle behöva det. Svaret kom, ja, för tolken ska jag väl översätta frågorna för dig, eller kan du läsa? Personer med ett sådant tankesätt ser bara funktionsnedsättningen och inte förmågan. Det är självklart att unga människor kan, med eller utan funktionsnedsättning. För så här är det. Funktionsnedsättningen betyder inte oförmåga. Man måste se individen. Att vara ung betyder inte att vara osjälvständig. Det gäller att inte i första hand fokusera på funktionsnedsättningen, utan fokusera på människan. Men det är sant att samhället många gånger konstruerar hinder för oss med funktionsnedsättning. Men dessa hinder går att åtgärda. Det finns teckenspråkstolkar, det finns punktskrift, det finns tekniska hjälpmedel, talteknologi, och det går att bygga bort fysiska hinder. Att investera i detta är att investera i resurser och kompetens. Och det är en investering som samhället inte har råd att vara utan. Thomas Edison var döv. Franklin Roosevelt satt i rullstol. Beethoven var hörselskadad och blev slutligen helt döv. Agatha Christie hade dyslexi. Stevie Wonder, han är blind. Stephen Hawking har ALS. Tänk om världen hade gått miste om deras kompetens och förmåga. Hela mänskligheten vinner på att alla människor inkluderas i samhället. Och alla människor har rätt att nå sin fulla potential. Alla människor måste få samma möjligheter som jag fick. Tillgänglighet och delaktighet är grundstenar i ett inklusivt och demokratiskt samhälle. Det är även antidiskriminering. Det är något som vi alla måste kämpa för hela tiden. Ingen människa ska diskrimineras på grund av sin ålder, funktionsnedsättning, etnicitet, religion eller annan trosuppfattning, sexuell läggning, kön, könsidentitet eller könsuttryck. Ett sätt att jobba mot diskriminering är genom medvetandegörande. Det är nödvändigt att öka kunskapen om hur alla människors behov och förutsättningar skiljer sig åt. Normer och stereotyper utgör grunden för diskriminering och ojämlikhet genom att skapa hinder. De begränsar möjligheterna till inflytande och friheten hos dem som inte passar in i normen. Min oförmåga att höra är inte problemet. Det är normen som förväntar sig att alla ska kunna höra som är problemet. Att förändra de normer som finns idag för att skapa ett mer inklusivt samhälle skulle gynna alla. Det som är nödvändigt för vissa är bra för alla. Diskriminering kan aldrig accepteras. Inte på några grunder, inte någonstans. Tack.